gå ner. Du får åka med dem ner. Ja, då. Ja, då du. Då fick du åka hiss. Är du nöjd? Yes. Det är för tungt att åka den här sakta. Om det blir för tungt åker den för sakta, eller vad säger du? Om den här... Ingen fara, Ali. Övervikt. Hela tiden. Fast knappast 1000 kilo. Nej. Parkering. Just parkering. Här, jag öppnar dörrarna. Ja, men du behöver inte problem. Jag är här allihopa. Ingen fara. Stannar den igen och startar. Parkering. Man ser det så hela tiden. Oj, vad bra det var. Har den här fastnat? Nej. Jag hoppas inte att den har fastnat. Nej, det har den inte. Det har bara lite lång tid. Ja, så tror jag. Ja, men ärligt. Gå och gå upp och försöka andra hållet. Vet du vad vi gör, William? Ska vi gå ner för trappen då? Ja, men vi kan inte stå i den här hissen. Sussi, vet du, hon blir galen om vi inte skyndar oss. Hon har så himla bråttom igen. Butiker. Oj, vad fint. Då är vi på butiken igen. Nu har du fått åt lite grann, William. Då tar vi trapporna då. Den här funkar inte.